Astrid, du blir förvarmad. Ni har väl tänkt på att på solkräm och dricka mycket vatten. Har ni gjort det? Det är bra. Jag vill inte ha några olycksfall här. Ni tänker på att inte trycka på staket så mycket. Det är bra det. Har ni borstat tänderna? Ja, det spelar ingen roll. Fortfarande människor. Okej, jag misslyckades, men det spelar ingen roll.